Hej, nu ska vi tala om mässling och MPR-vaccinationer. Den här presentationen är gjord av forskare Mia Kontio och jag heter Rosmarie Olander och håller den här svenskspråkiga presentationen. Det är mycket aktuellt med MPR eftersom vi hela tiden får ett och annat fall in till Finland fortfarande. Situationen i världen ser ut som så att 85% av världens barn får i alla fall en dos av vaccin mot mässling. Och i 85% av länderna ges åtminstone två doser vaccin mot mässling. Men fortfarande år 2017 förekom det 110 000 dödsfall jämfört med året tidigare som var 90 000. Så det är fortfarande mässling världen över och man bör skydda sig själv och sina barn. Och WHO har som mål att eliminera mässlingen år 2020 och vi ska hoppas att det lyckas. I Amerika har mässlingen deklarerats eliminerad, men det är inte alltid heller där som det har lyckats så bra. Här ser vi en karta över mässlingsfallen i världen och de svåraste områdena är till exempel Indien och vi har ju Sydamerika. Vi har på de flesta ställen av världen mässling så det lönar sig att vara vaccinerad när man reser utomlands. Om vi ser på WHOs europeiska region som omfattar också sådana här områden som Ukraina, Serbien och Ryssland, så i synnerhet Ukraina är ett land där som tyvärr har otroligt mycket fall. Ni ser det där till höger som de här bruna där staplarna. Och sen har vi fallen då i det som mera EU-området av Europa. Och där ser ni att det förekommer Frankrike, Italien, Grekland. Det är värst egentligen med tanke på befolkningsmängden. Så fortfarande kan man säga att överallt har man risk att få smitta. Förlåt. Och här ser vi mässlingsfallen i Europa årsvis. Då är det här WHO europeiska regionen jämfört med EU-länderna. Och då har vi ju den glädjande nyheten här att fallen har i alla fall minskat inom det här EU-området jämfört med hela europeiska regionen under de här senaste åren. I Finland på 2000-talet har vi då haft mässling. Fall fortfarande. 2011 hade vi flera importerade fall följda av sekundärfall. Och sen här 2007 så har vi det totala antalet fall, alltså 10 efter 3 importerade fall. Och 2018 har vi totala antalet 15 efter 6 importerade fall. Så det här sprider sig en del närmast i familjen. 2019 så har vi haft det där 3 importerade fall och någon som har kommit som har smittat vidare. 2018 så största delen av fallen har varit i huvudstadsregionen, 10 av 15 fall. Och smittan har då kommit från WHO-euroregionen 3 av 6 och från Asien 3 av 6 fall. Och vaccinationsstatus hos de smittade har vi 8 ovaccinerade, 2 som hade fått en MPR-vaccin och 5 som hade fått 2 MPR-vaccin. Och man bör då notera att trots att man är vaccinerad så finns det en möjlighet, en chans tyvärr att man får mässling. Vi kommer till det senare, varför det kan gå på det sättet. Och 2019 så har vi då 5 fall konstaterade i södra Finland
och 3 personer smittade inom EU-området och 1 sekundär smitta i Finland. Och så har vi en person som smittade i Asien. Och vaccinstatusen hos de här smittade så är det 3 vaccinerade och 1 som har fått 2 gånger en sån här mässlingsvaccin som innehåller mässling. För det kan ju alltid ges i annan form också än som MPR. Så därför kan man skriva det så här också som MCV. Förlåt igen. Vaccinationstäckningen kan man se här på det här EU-området. Vi har till vänster första dosen, det är då 2017 som är som exempel. Och då ser man att täckningen är relativt hög, det här blåa, som ska vara över 95% för att smittan inte ska sprida sig så lätt. Så den förekommer i många länder. Men sen när andra dosen ska ges så är det många som har lämnat bort den. Och där till höger ser ni att det är sen länder som där befolkningen inte har fått den här andra dosen i tillräcklig mängd. Och där också Norge till exempel har gått redan också under den här 95-gränsen. Så det är båda doserna som gäller för att man ska ha skydd mot mässling. Finländarna har bra flockimmunitet mot mässling, men lokala skillnader förekommer. Och de mesta fallen är då... De mesta födda före 1970 har lidit av mässling, de flesta alltså. Och de som är födda vid övergången mellan 60- och 70-talet kan vara utsatta för smittan. Där ser ni födelseår och MPR-vaccinationstäckningen som är väldigt bra efter den första MPR-vaccinet 2016. De här andra har inte ännu hunnit bli vaccinerade. Varför insjuk man när man då också vaccinerade ibland? Det var tal om det just här tidigare att det rapporteras också mässling hos vaccinerade. Det är så att vaccinationen hindrar inte viruset från att komma in i kroppen. Och det betyder att om man till exempel har en mycket kraftig eller långvarig exponering i ett litet utrymme där mässlingsviruset då härjar fritt upp till 2 timmar i rumsluften kan man få mässling trots allt. Eller sen om man har väldigt lång kontakt med en person som är smittad, väldigt närkontakt. Sen kan det ibland hända att vaccinet inte har uppbevarats och transporterats så som borde. Det har bland annat misstänkts i Ukraina att så inte har varit fallet. Och då kan man ju få ett helt overksamt vaccin. Men att om man talar om Finlands vaccin uppbevaring och transport så tror jag att vi är ganska trygga i den saken. Och förstås så individuella skillnader förekommer hur den antikroppsnivå man kommer upp till. Och sjukdom eller vård kan ha orsakat nedsatt immunförsvar och då kan man lätt få den i alla fall fast man är vaccinerad. Sen är det ju nu när vi har haft de här vissa mässlingsfallen i Finland så är det ju gärna hälsostationerna kanske vill ta de här mässlingsproven. Men då finns det noggranna regler om hur det går till. För det första ska alltid infektionsläkaren konsulteras före man tar prov. Och sen ska man ha feber, patienten då feber och utslag samt 1 av följande kriterier, hosta, snuva eller konjunktivit och nyligen besök i ett land eller region där mässlingen förekommer. Och eller den här personen ska ha varit i kontakt med en person som har misstänkt eller konstaterad mässling. Vaccinerade personer kan ha avvikande sjukdomsbild, bland annat diffusa utslag som kan börja på andra ställen än bakom örat.
Och sen kan man ju nämna att den här anvisningen om bekämpningsåtgärder i samband med fall av mässling har uppdaterats i THL. Ja, det var egentligen sista sliden, och här ser ni att det finns på THLs sidor det där mycket om de här infektionssjukdomarna och om vaccinationer.